see those candidates before my eyes every night before I go to sleep. Demokraterna förbereder sig redan nu på att ge Donald Trump en match i presidentvalet 2020. CNN har presenterat en lista på tänkbara presidentkandidater från partiet. Given the climate, given who they have to run against, I think Democrats are really going to be focused on picking a winner. Kongressledamoten John Delaney är den enda demokraten som rakt ut sagt att han kandiderar. Men det finns några som hintat om att de kommer ställa upp. After November 6th, I will take a hard look at running for president. Senatorn Elizabeth Warren ses av vissa som en självklar kandidat inför 2020. Men av andra anses hon för liberal för att kunna vinna ett presidentval. I hope that she is running. I do not think she'd be difficult at all. She'll destroy the country. Det är framförallt en kandidat som uppges vara den som Trump fruktar mest. Obamas tidigare vicepresident och följeslagare Joe Biden. I varje opinionsmätning hamnar han i topp. Och enligt en av Trumps rådgivare som pratat med nyhetssajten Axios så handlar Trumps rädsla bland annat om Bidens starka band till Pennsylvania och om arbetarklassrötterna från det amerikanska rostbältet. Men det erkänner inte presidenten själv. I dream about Biden. That's a dream. Look, Joe Biden ran three times. He never got more than 1%. And President Obama took him out of the garbage heap and everybody was shocked that he did. Andra namn som förekommer på listan är Cory Booker, Hillary Clinton, Eric Holder och Kamala Harris. Oprah Winfrey hypades upp som kandidat efter sitt tal på Golden Globe-galan. Men i somras sa hon till Vogue att det inte är aktuellt.